Jag ska berätta om en annan händelse. Det som inträffade sommaren 1991. Jag och kollegan Peter, som åkte radiobil, var beordrade att göra en fordonskontroll ute i Tensta Rinkeby. Ett övergivet fordon. Vi åkte dit ensamma. Till saken hör då att första halvåret 1991 hade det eskalerat med oroligheter ute i nordvästra Stockholm. Regel var att man skickade två patruller, två radiobilar. Den andra patrullen hade som uppgift att bevaka den första radiobilen när de poliserna utförde sitt arbete. Men i det här fallet så kunde vi parkera alldeles intill den här bilen. När vi ska sätta oss i radiobilen så kommer det en ung man från ungdomsgården. En ung man med utländskt utseende. Han stirrar på oss. Han skriker: "Stick härifrån." Det skrek han till oss uniformerade poliser. "Ni har ingenting här att göra," skrek han. "Det här är inte Sverige. Här gäller inte svensk lag. Här gäller våran lag." Det här var alltså inte för 5 år sedan eller 10 år sedan. Det här var för 31 år sedan, 1991. Jag har en tredje yrkesutbildning. Jag har gått infanteriets officershögskola i Halmstad. Jag har varit anställd som reservofficer vid I-15, Älvsborgs regemente i Borås. Jag var anställd i en tid när Sverige hade ett jättebra försvar. Inte bara militärt försvar, inte bara civilt försvar, utan ett jättebra totalförsvar. Jag har övat. Jag har krigsplanerat nere i Skåne. På den tiden så var det absolut förbjudet för militär personal att delta i politiska manifestationer iklädda uniform. Och detsamma gällde ju för polisen. Absolut förbjudet. Och vad ser vi nu för tiden då? Ja, senast i sommar så har vi sett alla dessa Pride-karnevaler. Vi har sett militär personal iklädd militär uniform. Vi har sett poliser iklädd polisuniform som dansar runt och beter sig på ett ovärdigt sätt med tanke på vad det är de representerar. Enligt högkvarterets uppgifter så kostade den militära insatsen i Pride-karnevaler 1,5 miljoner kronor i år. 1,5 miljoner kronor som rätteligen skulle ha använts till att försvara Sverige. Vilken uppgift har egentligen försvaret nu för tiden? Man hade en kampanjslogan i somras. En kampanjslogan som löd en flagga värd att försvara. Och då syftade inte försvaret på den svenska flaggan. Man syftade inte på Sveriges flagga. Man syftade på regnbågsflaggan. En flagga som symboliserar någonting helt annat än Sverige. Försvarsmakten säger också uttryckligen att man försvarar rättigheten som då benämns allas lika värde. Vi talar här om regnbågsflaggor. Vi talar om den här flosken, allas lika värde. Typexempel på marxistisk, socialistisk, toppliberal politisk korrekthet. Och detta säger försvarsmakten att de försvarar. På min tid så försvarade försvarsmakten Sverige. Vi försvarade svenska folket. Vi försvarade den svenska nationen. Vi måste alltså dränera det politiska träsket. Vi måste bli av med de här politiska aktivisterna som har infiltrerat statliga myndigheter, regionala myndigheter, kommunala myndigheter. Det är en av våra tre huvudfrågor i Alternativ för Sverige. Vi ska också lägga ner statliga myndigheter. Alla dessa, över 500 tror jag att det är, pyttesmå myndigheter.
De andra två frågorna som är huvudfrågor för Alternativ för Sverige, det är att vi vill lämna EU. Vi vill ha en svexit. Årsavgiften, medlemskap i EU, är i år budgeterat till 48 miljarder kronor. Inte 48 miljoner, utan 48 miljarder kronor. Och naturligtvis, den tredje stora huvudfrågan för Alternativ för Sverige är ju vår återvandringspolitik. Vi vill ha en tvingande återvandring. Inte någon frivillig återvandring som Sverigedemokraterna pratar om. Om man tittar till de cirka 700 000 bidragsberoende invandrare som finns i Sverige. Hur många skulle frivilligt vilja lämna Sverige? Hur många vill ge upp socialbidraget, hyresbidraget, barnbidraget, alla andra bidrag, gratis sjukvård, gratis tandvård? Hur många skulle vilja ge upp det och flytta hem? Nej, det behövs en tvingande återvandringspolitik. Jag har under min tid som polis studerat vid Stockholms universitet. Det var inte alls ovanligt att yngre poliser, och jag räknar mig själv till yngre på den tiden. Jag var 28 år när jag började på juristlinjen i Stockholms universitet. Efter juristlinjen så studerade jag på Östasienlinjen. Och istället för kinesiska och japanska studerade jag koreanska. Så efter mina studier där så fortsatte jag mina studier i Korea på en international graduate school. Läste statsvetenskap och ekonomisk historia med inriktning på Östasien. Jag bodde som sagt 6 år i Korea. Mycket berikande, mycket annorlunda. Alternativ för Sverige har ett politiskt program som vi inte backar från. Trots påhopp, insinuationer och direkta lögner. Vi kan göra Sverige svenskt igen. Vi kan göra Skaraborg svenskt igen. Och vi ska göra Skaraborg och Sverige svenskt igen. Exakt! Vi sätter alltid de svenska intressena först. I år ställer vi upp i 53 kommuner. Jag ställer upp i Gullspång. Vi ställer upp i 4 regioner. Jag ställer upp i region Västra Götaland. Och vi ställer upp i riksdagsvalet. Vi är ett parti som växer så att det knakar. Vi är ett parti som växer så att det knakar både här i Skaraborg och i Sverige i stort. Vi har inte fastnat i några politiska floskler, några politiskt korrekta floskler. Vi erbjuder ett alternativ. Alternativet heter Alternativ för Sverige. Jag vill passa på att tacka alla medlemmar som bidrar med medlemsavgift som vi är helt beroende av för att kunna bedriva verksamheten. Jag vill tacka alla volontärer som nu sliter ordentligt för att lämna in valsedlar till alla röstningslokaler och vallokaler. Och naturligtvis så skulle det här inte vara möjligt om vi inte hade en engagerad, kunnig och pådrivande partiledning. Så tillsammans så inte bara kan, utan vi ska göra Sverige svenskt igen.